Välkomna till ytterligare ett program här i serien Trafikdags. Ni ser oss i kabel-tv runt om i Sverige, men också här i våra sociala kanaler. I dagens program så har vi med oss Rickard Fredriksson som är Trafikverkets expert på krocksäkerhet. Han sitter också i Euro NCAP:s styrelse och Euro NCAP är den enhet i Europa som testar och rekommenderar olika säkerhet kring fordon. Nu tar man nya tag när det gäller den tunga trafiken och varje år omkommer cirka 100 personer i trafiken i kollision med tunga lastbilar. Rickard Fredriksson kommer berätta om nya lösningar för att minska krockvåldet när man då krockar med en lastbil. Vår testexpert Kristoffer testar den här veckan nya Skoda Enyaq RS Coupé. I Trafiknytt direkt så rapporterar Tove om nya metoder för bussar som inte kan köra för fort helt enkelt. Och det är Jönköpings lokaltrafik som har infört någonting som man kallar för geofencing. Tove kommer också rapportera om hur det kommer bli enklare för er som åker elbil att i framtiden ladda på publika laddplatser. Idag är det många olika appar, blippar och annat som behövs för att kunna ladda. I framtiden kommer betalningsmetoderna bli betydligt mycket enklare. Vi har med oss trafiksäkerhetsforskare Anders Udenius från Folksam som rapporterar om deras arbete med nybilslistan. Det är alltså en lista över bilar som är de mest trafiksäkra som man rekommenderar både för att få en billig försäkringspremie men också för att ha störst chans att överleva vid en dödlig kollision. Utöver det så har vi i Vägens brott med oss tidigare chefsåklagare Sven-Erik Alhem som ger sin syn på en helt ny unik dom angående lustgas. Vi har också i Vägens brott med oss områdespolis Andreas Lestander som berättar lite grann om hur utvecklingen ser ut kring testförare i Arjeplog. För den här delen på året så invaderas hela världens bilindustri är flyttad till norra Sverige. Och en del av dessa respekterar inte våra regler när det gäller alkohol och trafik. Det här får vi reda på mer om i Vägens brott. Men vi börjar här i studion med Rickard Fredriksson. Välkommen hit Rickard. Tack så mycket. Du, jag tänkte det här med Euro NCAP. Vad är Euro NCAP för någonting? Euro NCAP är ju ett testsamarbete kan man säga i Europa. Frivilliga tester, konsumenttester som medlemsländer i Europa har gått ihop. Vi är nu 10 länder som driver detta. Där Sverige var en av grundarna på 90-talet. Mm. Så man har ju krocktestat i stort sett alla personbilar som kommer ut på marknaden sedan 90-talet. Och Euro NCAP har ju blivit liksom den kravspec kan man säga som faktiskt har drivit på trafiksäkerhetsutvecklingen och fordon i hela världen. Ja, verkligen. Man har medvetet lagt sig på en högre nivå än lagkrav för att driva bilsäkerhetsutvecklingen framåt och pusha. Och det har lett till att biltillverkarna frivilligt har försökt att få högsta betyg. Så idag är de flesta bilarna 5 stjärnor som kommer ut. Precis. Och då är det merparten personbilar som man har testat fram Precis. Till idag? Fram till för något år sedan så är det uteslutande personbilar. 2020 ungefär börjar vi med kommersiella fordon med skåpbilar. Och i år är planen att vi ska börja testa tunga lastbilar. Mm. Och där är det ju så att i var femte dödsolycka i vägtrafiken så är ju lastbilar involverade på ett eller annat vis. Och vi vet ju av erfarenhet att när väl en lastbil är involverad så blir det rätt så stora skador. Och trots då att lastbilstrafiken bara består av 6%. Ja, precis. De är ju väldigt överrepresenterade just på grund av att de är tunga och hårda, om man ska säga det väldigt enkelt. Vi ser att de orsakar inte många olyckor, men när de väl sker så blir det väldigt ödesdigert. Mm. Jag vet att ni har tittat på ett nytt forskningsprojekt tillsammans med Chalmers, där ni har haft lite stöd från Skyltfonden, tror jag, för att kolla på framförallt fronter på lastbilar, hur det kan ha betydelse. Berätta lite grann, vad är det ni har gjort? Ja, precis. Ja, men väldigt kort bakgrund är att vi har sett att många av de här dödsolyckorna är möteskollisioner mellan personbilar och lastbil. Så vi körde först själva ett krockprov för ett par år sedan för att uppmärksamma hur en sån krock ser ut. Och sen gav vi Chalmers i uppdrag att utveckla en ny krocksäkrare, mjukare front till en lastbil. Så att vi körde om provet då med exakt samma förutsättningar men med den här nya fronten.
Och det har ni alltså krocktestat i full skala och sett att det har en stor effekt? Ja, precis. Chalmers, de tog fram den här genom datorsimuleringar för att få rätt styvhet och olika sektioner i den här fronten. Så under ett års tid simulerade man fram den och sen körde vi ett så kallat fullskala krockprov i Vårgårda med en rörlig lastbil och personbil i 50 km i timmen. Ja, just det. Vad har ni fått för resultat då? Vi såg att även om vi fortfarande har en del kvar så ser vi att vi minskade inträngningen i bilkupén, personbilskupén med mellan 30-60% utav de punkter där vi hade mest inträngning. Målet är att vi vill inte ha någon inträngning alls egentligen, för man vill ha en intakt personbilskupé och sen att skyddssystemen jobbar för att skydda dig. Men det är ett bra steg på vägen tycker vi, eftersom det var det första testet vi gjorde. Mm. Vi sa inledningsvis att var femte dödsolycka en lastbil involverad i. Mm. Om man ser ur ett helhetsperspektiv för hela infrastrukturen, vad är det som vill till för att minimera den typen av kollisioner? Ja, vi ser ju ett paket av lösningar. Vi pratar ju mycket om att få till ett säkert system, för att vi vet att alla gör misstag i trafiken. Och för att de inte ska bli ödesdigra så behöver man titta på ett antal lösningar. Och just i det här fallet så jobbar vi ju väldigt mycket med mitträcken, försöka begränsa mötande trafik. Sen ser vi att det kan vi inte göra överallt och då sänker vi hastigheterna till 80 km i timmen för mötande trafik. Och där ser vi att personbilar som möts, det kan vi nog klara med krocksäkerhet. Men om en personbil kommer över framför en lastbil så blir det ödesdigert. Och då är nästa steg, eftersom det oftast är personbilen som kommer över, så är kurshållningssystem ett viktigt system att promota för personbilar. Mm. Men det tar ju lång tid att byta ut personbilsflottan och vi har väderförhållanden i Sverige som gör att man inte alltid ser linjerna som behövs. Och då är det tredje steget att göra något med krocksäkerheten på lastbilen, där vi idag ser att det är personbilen som tar all deformation i en frontalkollision jämfört med två personbilar där båda bilarna har krockstrukturer. Så vi vill att även lastbilen ska ha mer krockstrukturer. Och just i kollision med lastbil så är det ju en väldigt stor dominans där den föraren som åker i personbilen är den som förolyckas i det här fallet. Det är väldigt få tillfällen då lastbilsföraren. Ja, så är det ju absolut. Det är ju över 90% av lastbilsolyckorna, så är det motparten som omkommer. Mm. När tror vi att vi ser en sån här ny front och utformning av morgondagens lastbilar? Vad är din önskemål? Ja, som jag sa så börjar vi testa lastbilar i år, men då är det förarstyrsystem, kurshållning och autobromssystem som är lättare att få in snabbt på lastbil. Att konstruera om fronten med nya krockstrukturer är ett längre jobb, så vårt mål är att runt 2030 att vi ska börja testa krocksäkerheten hos lastbilar. Och då driver vi i Sverige det här att försöka få fram en standard till de testerna 2030. Mm. Ja, men det är ett bra bidrag för att gå mot nollvisionens mål att ingen ska dödas och skadas i trafiken. Tack så mycket, Rickard Fredriksson från Trafikverket. Tack så mycket. Mm. Och då inleder vi dopet med att lilla Alva ska sjunga en sång. Varsågod, Alva. Nej, jag vill inte. Ska du sjunga din sång då, Alva? Hur svårt kan det vara? Trygga räkan. Men, pysch på dig själv. Då måste ju öka lite. Du kanske ska prova ändå, Alva. Nej, jag vill. Ja, men det händer ju inget! Ja! Och så ska väl den lille heta någonting också. Angelica, Ann-Louise. Då döper jag dig till Angelica. Vad säger man? Simsalabim! Och nu är det kyrkkaffe! Så, kul att släkten får ses. Ibland i alla fall. Bra. Passa där, var lite så. Öka, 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 öka!
Då rullar vi vidare här i Trafikdags och det är alldeles strax dags för Trafiknytt direkt. Och idag rapporterar Tove om att Jönköpings län har infört geofencing. Dessutom ska det bli lättare för alla som har elbil att kunna betala för sin elbilsladdning. Och dessutom vill EU nu höja kraven på förare som har tänkt att framföra A-traktorer. Och bensinpriset har nu också sänkts. Jag lämnar över till Tove med Trafiknytt direkt. Tack Thomas. Välkommen till Trafiknytt direkt. Snart kan en försöksverksamhet vara på gång för att ge förare med B-behörighet möjlighet att köra tyngre lastbilar som drivs med el, gas eller är hybrid. Idag används lastbilar ofta för paketleveranser. Lastbilar som drivs av alternativa bränslen räknas ofta som tunga lastbilar och kräver då C-körkort. Trots att lastförmågan motsvarar lätt lastbil. Ny teknik gör att det inte går att köra för fort med bussarna på flera linjer i Jönköpings län. Det är Jönköpings länstrafik som har infört geofencing som ett sätt att minska hastigheten och öka trafiksäkerheten. GPS-tekniken stoppar förare från att köra fortare än hastighetsbegränsningen i vissa zoner. Det är klart att det finns många fördelar med det här. Dels är det den faktiska hastigheten som man direkt ser falla in då på egentligen kanske en fråga om sekunder från att man ställer in den här låsningen. Vi ser ju att det faktiskt faller ut ganska fort. Det är ju ett ganska enkelt verktyg egentligen när man har det på plats i fordonen, när GPS-signalerna. Det ska bli enklare att ladda elbilar på allmänna laddstationer i Sverige. Det har en ny EU-lag bestämt. Från den 13 april ska man kunna betala med betalkort på nyinstallerade laddstationer. En nyhet som nog kommer underlätta vardagen för många elbilägare. Då kommer det inte längre krävas vare sig registrering, appar eller förskottsbetalning. Dagens system gör laddningen krånglig och tidskrävande enligt användarna. EU vill höja åldersgränsen och skärpa kraven för att få köra A-traktor i Sverige. Krav föreslås på både teori och körprov, något som inte finns idag. Europaparlamentet har nu sagt ja till förslaget. I nästa steg ska förslaget förhandlas med medlemsstaterna. Idag är det ju så att 15-åringar får ta AM-kortet för att köra klass 1-moped, det som oftast kallas EU-mopeden. Och med det så får de också köra A-traktorn, som då är en 30 kilometers fordon till skillnad ifrån EU-mopeden som gör 45. 8 timmar teori och 4 timmar praktisk körning som är grunden för det här, och då på tvåhjulig moped. Och där menar de, det här är inte säkert. Om man läser det här förslaget som har kommit, så tyder det på att det kommer att fortsatt att tillåta mopedkörningen med AM-kortet, men för att köra ett fyrhjuligt fordon så måste det ha ett B1-kort för att gå vidare. I de oroliga tider vi lever i ser Sverige över sin beredskap på flera sätt. I Borås ser man över hur ett centralt parkeringsgarage kan göras om till skyddsrum på kort tid. Nybrogaraget i Borås är inte bara ett parkeringsgarage. På 48 timmar kan garaget förvandlas till 3 skyddsrum med plats för 1200 personer. En utmaning är att tömma parkeringsgaraget på alla bilar. Detta rapporterar P4 Sjuhärad. Och det var allt för nu från Trafiknytt direkt. Och jag heter Tove Lindblom. Tack för de nyheterna, Tove. Och nu är det dags för Kristoffer att idag ut och köra en ny elbil. Förra veckan var det BMW i5 och den här veckan så är det dags för Skoda Enyaq RS Coupé. Är
Är det inte tråkigt när alla bilar ser exakt likadana ut? Varför inte sticka ut med en mambagrön Skoda Enyaq RS Coupé? Den här bilen har nya motorer från Volkswagen-gruppen och även ny mjukvara som gör bilen betydligt bättre på så många sätt och vis. Vi kan börja med motorerna. Den här är ju fyrhjulsdriven som standard, har 340 hästar och kan även ladda snabbare än vad den tidigare modellen kunde göra. Den här kan ladda upp till 175 kW på snabbladdare eller 11 kW hemmaladdning. Batteriet är dock densamma som vi har sett i tidigare bilar från Volkswagen-gruppen, 77 kWh och VLTP:n på den här bilen är 539 km. Här i fronten ser ju RS ganska cool ut får man väl ändå säga. Vi har Crystal Face som Skoda kallar det, som lyser upp på natten, vilket ser rätt läckert ut. Man kan tycka vad man vill om det. Här har vi deras helljus och de är riktigt, riktigt bra. Jag skulle säga att det är en av de bästa som finns i branschen som standard. De har också en matrixfunktion som tänder och släcker zoner beroende på om det man får möte eller så. Och det fungerar jätte, jättebra. Igen, absolut bäst i branschen skulle jag säga från Volkswagen-gruppen. Riktigt bra jobbat. Tyvärr finns det ingen frunk här under dock. Bara elektronik och sådana grejer. Så vill vi lasta någonting, då behöver vi gå till baken. Bakdelen på Enyaq Coupé tycker jag är den svagaste delen. Jag är inte jätteförtjust i hur det ser ut. Men smaken är ju som baken. Pun intended. Öppnar vi upp här så har vi tillgång till 570 liter. Och vi har möjlighet att vi kan lyfta upp här och få se lite andra förvaringsutrymmen, men det finns liksom inte plats för någon väska eller så där under. Här har vi möjlighet att fälla baksätet direkt härifrån, det är ju trevligt. Då får vi 1700 liter istället. Tar vi en titt på vad vi mer har här så har vi 12 volt uttag. Trevligt att det finns. Vi har också en dragkrok. Så kan vi fälla ut den här. Så, semi-elektrisk. Den här är standard på alla Enyaq som du köper i Sverige. Och köper du en fyrhjulsdriven Enyaq som det här är så får du dra 1200 kilo. Köper du en bakhjulsdriven Enyaq då är det 1000 kilo som gäller. Här i baksätet tycker jag att man sitter riktigt bra. Jag är 180 cm lång och vi har lite plats kvar här. Men den här stolen åker också fram lite till när vi sätter oss i den så att man får mera. Takhöjd riktigt bra i det här med det här panoramataket som är standard i RS-bilarna. Man sitter okej, bekvämt, trivs här, ingen större fara. Kvalitetsmässigt så är det lite halvplastigt så. Vi har lite Alcantara-klädsel här också och även på sätena för att det ska vara lite lyxigt häftigt. Det som är största problemet är väl egentligen handtagen, dörrhandtagen, som är riktigt billig hårdplast. Jag förstår inte riktigt hur man tänkte där. Tar vi en snabb titt här i framsätet så är det Alcantara här på instrumentpanelen. Vi har det på stolen, vi har det på dörrsidorna igen. Det är väldigt mycket sånt för att det ska vara lite mer sportig, häftig, lyxkänsla. Ratten, riktigt trevlig att ta i. Trevligt med knappar på en modern elbil. Varför är det så svårt att önska sig nu för tiden? Vi har mobilhållare med två USB-C längst in. Vi har två mugghållare som vi kan göra till ett fack om vi tar bort den här delen så. Och sen har vi ett faktiskt fack här som vi kan lägga lite prylar i. Växelväljare, handbroms och sen har vi ett fack. Så gott om lagringsutrymmen. Och räcker inte det så har vi ännu lite mer under mittkonsolen här, vilket ju är himla trevligt. Tar man en snabb titt på mittenskärmen så är det här en av de stora nyheterna att den nya mjukvaran nu är mycket bättre och den är mer responsiv. En annan stor nyhet är att vi numera kan starta batteriförvärmning både manuellt men även per automatik om vi navigerar till en laddare. Det är också väldigt pedagogiskt att den visar hur många kilowatt vi ska kunna ladda med om vi skulle koppla in en kabel nu, vilket gör det mer användarvänligt och skapar en bättre förståelse för hur det fungerar med snabbladdning. På motorvägen så är Enyaq en fantastiskt trevlig bil. Den har ju massa olika så här förarsystem och hjälpsystem som ska hjälpa mig som förare. Och de fungerar jättebra faktiskt. Volkswagen-gruppen som Skoda tillhör är ju en av de bättre i branschen skulle jag säga när det kommer till styrassistenter och avståndsreglering och adaptiv farthållare och den typen av system. Jag uppskattar det starkt.
I stan så är Enyaq en riktigt trevlig bil att köra tycker jag. Vi har stora speglar överallt som gör att det är lätt att se bakåt. Vi har också ganska bra sikt bakåt i mittenspegeln här, även fast det är en kupé. Där kan ju många gånger bakrutan vara väldigt dålig, men här tycker jag att man har lyckats väldigt bra med det. Det som kan vara är väl att det är lite vägljud från bilen, men jag hör inte det här ljudet som är när man kör under 25 km i timmen. Det tycker jag att Skoda har isolerat bra från mig som sitter i kupén. Det är någonting jag uppskattar. Säkerhetsmässigt så har Skoda Enyaq blivit testat av Euro NCAP, den här säkerhetsorganisationen som brukar krocktesta bilar. Jag är inte lika intresserad av att göra det. Och de har gett bilen betyget 5 av 5 stjärnor där man har god krocksäkerhet på, för barn och för vuxna. Men där man tappar mest på oskyddade trafikanter, alltså utanför bilen. Och det är en kategori som nästan alltid är minst bra eller sämst, eller hur man nu ska uttrycka det, när man gör de här testerna. Och problemet med de här testerna är också att det är lite färskvara, så det här testet som jag refererar till nu, det är gjort 2021. Och nu har ju som sagt bilen uppdaterats sen för 2024, men vi har inga nya test för det, och de här testprotokollen, de uppdateras ju hela tiden, så det blir bara svårare och svårare. Så att vi kan ju inte säga att bilen om 3 år är lika säker som en 2027 års modell. Så man ska ta dem där med en liten nypa salt, men det ger en fingervisning om bilens säkerhetsaspekter i alla fall. Och att Skoda Enyaq är i alla fall en bil som där man har tänkt på det här med säkerhet och där det är viktigt med säkerhet. Priset på den här bilen är 639 000 kronor, men man kan faktiskt komma undan billigare än så, för Enyaq i sig som modell börjar på 559 000 kronor och det är ett attraktivt pris. Nu med nya mjukvaran och de nya motorerna som finns i den här bilen så är Enyaq en väldigt kompetent och bra elbil. Det här är en vanlig bil som råkar gå på el. Den är inte helt utspejsad, och jag förstår att det blir lite konstigt när jag säger det framför en RS-modell. Men många elbilar idag ska ju försöka likna lite rymdskepp. Skoda försöker inte med det. De bara bygger en bra, vettig elbil med schyssta knappar på ratten, schysst mjukvara, schysst interiör, okej utseende, inte för aggressivt så liksom. Och jag vet att det här är en RS, men vi får tänka bort RS-modellen och kanske färgen. Det här är en bra elbil, och är du sugen på att köpa en elbil men du inte är sugen på att köpa en Tesla, ja men köp en Skoda Enyaq för att du kommer bli nöjd. Det stora problemet är dragvikten på bara 1200 kilo. Den hade vi velat haft se mer av, men du kanske inte är i behov av mer, och då är det ju såklart lugnt. Med det sagt, tack för mig. Tillbaka till Thomas i studion. Då går vi vidare i Trafikdags, och vi har med oss Anders Udenius ifrån Folksam. Välkommen hit, Anders. Tack för det. Du, jag tänkte kolla lite grann det här med nybilslistan som ni har och som ni har uppdaterat. Vad är nybilslistan för någonting? Ja, nybilslistan, det är en, lite som namnet säger, en lista där vi presenterar årets bilar, och där de som uppfyller de säkerhetskrav och utsläppskrav som vi sätter upp årligen finns med. Och den där listan, den använder vi till lite olika saker. Dels är det ett underlag för det rabattsystem som vi har på bilförsäkringen då. Så bilar på den här listan får rabatt på försäkringen. Och sen är det här också bilar som Folksam personal i Sverige får använda som personalbil, som ja, en slags privat leasing. Och sen är det också ett instrument för företag och stora köpare av bilflottor som får använda den här fritt. Eftersom vi uppdaterar de här kraven årligen, så är den ganska användbar för många företag som vill ha hjälp med det där. Mm. Och vilka kriterier det krävs då för att komma högt upp på eran nybilslista? Ja, vi har först då grundläggande säkerhetskrav. Det är, eftersom det är nya bilar, så är det ju främst Euro NCAPs test stjärnor som då ska vara 5 stycken, och i de fall det finns så
ska de ha fått bra betyg i våra ratingmetoder där vi tittar på verkliga olyckor, och då ska man uppnå minst 40%, men det är ett relativt fåtal bilar som finns med där. Men sen förutom det då, så är det ett antal säkerhetsegenskaper där man ska ha godkända whiplash-egenskaper och betyg då ifrån olika typer av whiplash-tester. Och det är väldigt grundläggande med bältespåminnare, antisladdsystem som ju är, finns i de flesta modeller. Men förutom det nu då, så då har vi autobroms med detektion av både bil, fotgängare och cykel, som faktiskt ska vara standard. Och det var inte så här jättelänge sedan som många bilar har det här i kombination av olika utrustningspaket. Så det ska vara standard. Och sen assistanssystem i form av filhållningssystem och filvarningssystem, det ska också vara standardmonterat. Och det är säkerhetsbiten, och sen förutom den då så har vi utsläppskrav i form av koldioxidgränser som då är viktberoende och ligger mellan 49 och 54 gram. Mm. Då är vi ju väldigt spända härifrån Trafikdags och höra vad du har att säga nu om listan för 2023. Hur många bilmodeller uppfyller kraven och hur många bilmodeller uppfyller inte kraven? Ja, men i Sverige så har vi i storleksordningen 330 bilmodeller som finns till salu i år. Och av dem så hittar man 130 modeller som finns på den här listan i en faslig massa versioner då, ska sägas. Och av de här alla 330 då så är det då 23 modeller som inte uppfyller krocksäkerhetskraven. Men då ska man också veta att det är en väldig massa andra villkor som de här ska uppfylla. Så att de som uppfyllde alla andra krav men inte krocksäkerheten är alltså 23 stycken. Och 15 av de här, de introducerades på marknaden så sent som 2020, så relativt nyutvecklade bilar. Jajamän. Du, jag tänkte nu, om man som konsument då vill göra ett medvetet bra val, hur kommer man i kontakt med den här listan? Var hittar man den? Ja, alltså man hittar listan på Folksams hemsida. Man går in där, och sen har vi vi har samlat mycket av vår forskning under något som heter tester och goda råd. Och där i ligger, hittar man den här nybilslistan då, när Folksam väljer en ny bil. Så det är där jag tycker att man ska börja leta när man ska köpa en ny bil. Det är väl den ordningen, och inte tvärtom, att först välja bil och sen titta om den finns där. Nej, men bra. Kort och gott kan man säga att Euro NCAP och 5 stjärnor är det som är grunden, och därefter har ni lagt till en hel del trafiksäkerhet och miljökrav som gör att konsumenterna faktiskt kan göra ett bra val. Stämmer. Mm. Tack så jättemycket för det, Anders och Denius på Folksams forskningsavdelning. Tack för det. Vi på MHF jobbar mycket med att vi försöker lösa problem i trafiken och i trafikmiljön. Innan 1967 så hade olyckstalen både när det gäller svårt skadade och dödade fullständigt skjutit i höjden i Sverige. Vi från MHF tyckte då att det vore lämpligt att vi faktiskt framförde våra fordon på höger sida. Trots en rådgivande folkomröstning som röstade nej, så lyckades vi att 1967 driva igenom en omläggning till högertrafik. Vi tittar på detta lite mer i MHF i backspegeln. Den 3 september 1967 blev det högertrafik i Sverige. Men redan 1955 började MHF arbeta för högertrafikomläggningen, eller dagen H som den också kallades. Frågan om högertrafik landade flera gånger hos Sveriges riksdag. En rådgivande folkomröstning 1955 gav dock dystert resultat. Nästan 83% av befolkningen röstade emot förslaget. Det var nu som MHF aktivt gick in och kampanjade för en omläggning till högertrafik. Den 25 september 1955 gick startskottet i Linköping. Med hjälp av MHF-funktionärer byggdes en 3 km lång avlyst bana där deltagarna fick köra högertrafik. Omkring 200 bilister testade. 1964 startade MHF-skolan kampanjen Höger om, som utbildade funktionärer inom trafikomläggningen. Även här gavs tillfällen att praktiskt få köra högertrafik.
Ett par år senare hade MHF utbildat 2000 handledare. 1966 startar MHF utbildningskampanjen Hej H. Där ingick 12 tipsfrågor kring högertrafik och det som klarade minst 10 rätt fick ett särskilt Hej H-märke. Dagen H, högertrafikomläggningen, blev av den 5 september 1967 klockan 5 på morgonen. Resten är så att säga historia. Den första större olyckan efter högeromläggningen skedde i Gagnef på söndag eftermiddag enligt Göteborgsposten. En misstänkt rattfyllerist körde på fel sida av vägen och frontalkrokade med en mötande bilist. Vi på MHF gillar att uppmärksamma människor som verkligen visar på civilkurage och gör insatser som förbättrar trafiksäkerheten. Förra året så hade vi en tjej som heter Katarina Borgström som blev årets trafikhjälte. Katarina bor nere i Oskarström och stoppade en rattfull förare efter att han hade varit och besökt henne på apoteket där hon jobbar. Vi har skickat ner Angelica Ljung, vår reporter, för att träffa Katarina som berättar lite mer om hur just den här händelsen gick till. Idag står vi i Oskarström med Katarina Borgström som stoppade en rattfyllerist här utanför apoteket en sommardag 2019. Vill du berätta om vad som hände, Katarina? Jag jobbar som vanligt och sent en eftermiddag så kommer det in en kund som jag expedierar och upptäcker att han är väldigt onykter. Och jag uppmärksammar att han sätter sig i en personbil och ska köra därifrån. Då jag går ut och pratar med honom och frågar om han verkligen ska köra bil i det tillståndet. Då han säger att nej då, jag har en kompis som jag ska ropa på. Jag uppmärksammar dock att han backar bak bilen och är på väg därifrån. Då går jag ut igen och ställer mig vid sidan om bilen på förarsidan och pratar med honom i lugn ton och säger att han inte är lämplig att köra, att han bör flytta på sig och sen är det ställa bilen. Och han skriker åt mig att jag flyttar på dig så får jag köra härifrån. Och när jag inte gör det så rullar han över min fot och låser fast mitt ben. Varpå jag skriker att han måste backa för att han har kört över min fot och slår näven i bilen. Det är flera som uppmärksammar det här och försöker få stopp på honom. Men han kör ifrån platsen. Väjer undan oss och så kör han ifrån platsen. Han blir sedermera uppmärksammad och stoppad i en parkeringsficka på väg hem. Där polisen plockar honom. Okej. Okay. Vad blir dina skador av det? Fick 3 benbrott under benet. Ligga i högläge. 3 månader, fick inopererat metallplattor och just nu så haltar jag någorlunda och kan inte gå längre sträckor för det gör för ont så att säga. Men jag jobbar på. Jag har vilovärk som det heter då, att mer värk i vila än jag har när jag är aktiv. Så är det. Hade du gjort det igen? Ja, jag hade gjort det igen oavsett jag vet följderna, men som sagt att det hade jag gjort igen. Vad är ditt råd om du ser någon köra brus eller misstänker att någon är brus som ska sätta sig i bilen? Ringa polisen. I första hand? Ja. Det är så här att varje år så delar Motorförarnas helnykterhetsförbund ut årets trafikhjälte. Och årets trafikhjälte 2023, det är du, Katarina. Nej. Jo. Ja. Med motiveringen. Katarina Borgström har visat enastående civilkurage och handlingskraft. Trots stor fara för sitt eget liv genom att springa efter en bil med en påverkad förare. Fast hon blev påkörd och skadad när hon stoppade den berusade föraren säger hon att hon skulle göra det igen. Så med det så överräcker jag dels en check till dig på 10 000. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Och ett diplom. Jag är jätteglad med det. Yeah.
Katarina var alltså årets trafikhjälte 2023, men nu är det 2024 och vi tar öppet emot nomineringar till årets trafikhjälte för 2024. Så känner du till någon eller känner kanske att du själv har gjort en stor insats för trafiken när det gäller alkohol, droger och trafik? Passa då på att tipsa oss, skicka ett mejl till vår infolåda som heter info@mof.se, så kanske även du blir nominerad till årets trafikhjälte 2024. Nu är det dags för vägens brott. Då välkomnar vi våra tittare in här i vägens brottstudion. Och idag har vi med oss Marie på länk som har hjälpt oss att gå igenom lite grann vad som har hänt den senaste veckan i trafiken när det kommer till vägbrott. Välkommen Marie till vägens brott. Tack Thomas. Du, jag tänkte vi börjar i polisregion Öst. Där hade vi ju ett litet udda fall kan man säga. Polisen var ute på jakt efter en lastbilsförare som hade satt bilen helt enkelt på autopilot och tog sig en tupplur. Vad finns det att säga om det här, Marie? Jo, i polisregion Öst så har det inkommit dom i ett fall som i alla fall för mig är extremt udda, i alla fall i Sverige. Det är ju nämligen så, i moderna fordon så kan man ju använda de här automatiska systemen och ta hjälp av väldigt ofta. Men den här mannen hade gjort på ett sätt, de flesta tänker sig säkert att man ska använda det för liksom det här med autobroms eller någonting. Han hade aktiverat autobroms piloten på bilen och helt enkelt satt sig och sovit samtidigt som bilen var självkörande. Det var ju ingen tupplur precis heller, för att det är ju så att man har ju fått in tips från allmänheten som har larmat om den här killen, och polisen åker ju faktiskt ut och kör i fatt den här lastbilen, och då ser man ju att killen sitter och sover. Ja, och trots att de larmar med både ljud och blåljussignaler så vaknar han inte. Så det är ju otroligt trafikfarligt. Men han dundrade på i full fart i alla fall. Och det här var ju faktiskt inte så rogivande för honom. Det här blev ju lite efterverkningar, eller vad säger du? Ja, han döms nu för vårdslöshet i trafik. Precis. Ja, det finns väl mycket att säga om det. Många av de här systemen är ju gjorda så att man på något vis måste hålla i ratten eller göra någonting annat innan för att det här ska kunna funka. Men det är ju en översyn nu, Marie, utav lagstiftningarna kring just självkörande fordon. Vet du någonting om det? Ja, det jag vet att som lagstiftningen ser ut idag så måste det kunna finnas en ansvarig förare som man kan lägga ansvaret på och bli åtalad eller så. Och det ser ju över hur det här ska se ut i framtiden då. Men i det här fallet så blev den här killen i alla fall åtalad för vårdslöshet i trafik. Och jag antar också att även han fick en körkortsindragning som konsekvens av den handlingen. Jag tänkte vi går vidare lite grann, och vi kommer ju senare här i vägens brott beröra det här med testförare som är ute och kör på fyllan. Arjeplog är ju ett ställe där faktiskt befolkningen fördubblas när delen på året, och många testförare riktar sina blickar mot Norrland för att göra vintertester på väg. Och där har du tagit en hel del rattfylleri, Marie, eller vad säger vi om den? Ja, och det är ju tyvärr så att det här problemet är ju inte, har ju varit återkommande. Mm. Nu har ju polisen i veckan larmat igen att man har tagit då två förare för misstänkta för rattfylleri, så kommer att få betala 23 800 kronor respektive 35 800 kronor i böter. Och en av dem fick också sitt körkort återkallat. Mm. Och det är väl inte det som de har räknat med när de kommer till Sverige för att få testa nya bilar för vinterväg. Vi återkommer om det i nästa sjok här i vägens brott, då vi har med oss en av poliserna som gjorde det här gripandet. Jag tänker vi rullar vidare, Marie, och det är ju hastighetsvecka, insatsvecka hos polisen den här veckan. Vad finns det att säga om det? Jo, de har ju återkommande sådana här trafikveckor för att fokusera på olika områden. Den här veckan är det hastighet i fokus, särskilt utanför skolor och andra tätortsområden. Jag läste precis nu att vid en kontroll i Kristinehamn i Värmland så på 2 timmar så var det 30 bilister som hade åkt fast för fortkörning.
Ja, det är allvarligt. Det är ju så att hastigheten har ju oftast en väldigt stor påverkan när det väl sker en olycka för att den uppkommer eller så. Det är inte bara i trafiken som det är vansinnesfärder. Vi tittar i Piteå så hittar vi ett fall som har att göra med sjöfylleri och vattenskoter, Marie. Ja, det var ett väldigt tragiskt fall och jag hoppas att det här är väldigt ovanligt. Jag tror det är utgången av det här. Det var i somras som det var en 35-årig man som körde vattenskoter och hade en passagerare. Men tyvärr så välte den här vattenskotern och då fick det ett väldigt tragiskt slut då den ena passageraren drunknade. Och då den här föraren döms nu för grovt sjöfylleri för att han har kört den här vattenskotern utan förarbevis. Och hade en promille på nästan 2 promille hade han nästan. Ja, i stort sett 2 promille. Då hade många av oss varit medvetslösa och legat hemma på soffan och sovit. Men inte den här killen, han var alltså ute och körde vattenskoter. Ja, och vittnen då gör, den här föraren själv säger att det inte var han som körde. Men vittnen insisterar på att det var han. Ja. Då tycker jag vi riktar blickarna upp mot Umeå, för där har vi haft ännu en gång problem med en A-traktorförare. Den här gången tror jag det var en 15-årig flicka som nu åtalas, Marie. Vad finns det att säga om det fallet? Ja, men precis. Det var en 15-årig flicka som jagades av flera polisbilar längs Östra Kyrkogatan i Umeå i vintras. När polisen väl fick stopp på henne så hade hon blåst dem positivt och hade precis över gränsen för grovt rattfylleri. Och nu åtalas hon alltså för grovt rattfylleri och olovlig körning. Ja, och det man kan säga i det här fallet det var ju att polisen fick ju först tips om att det var en A-traktor ute och körde som det var extremt många ungdomar i som var inknödda i den här delen. Och när man då tar upp jakten så upptäcker man då dessutom efter man har fått stopp på den här tjejen att hon då är grovt rattfull i det här fallet. För det är ju alltså grovt rattfylleri hon har passerat. Och då var ute och åka fullt med kompisar hela bilen. Det är ju en riktig fara som kunde ha slutat väldigt, väldigt illa. Ja, verkligen. Tyvärr så är det ju så att jag läser fall varje vecka där det är väldigt vanligt med det här. Vi här i Vägens brott uppmärksammar ju det här med att tipsfrekvensen tidigare har gått ner när det gäller allmänhetens möjlighet att tipsa just om rattfylleri eller drograttfylleri. Och vi understryker hela tiden att är det som så att man ser någon som är påverkad av alkohol eller narkotika i trafiken så är det alltid 112 man ska ringa. Och om man misstankar om notoriska rattfyllerister som gång på gång kör på liknande sträckor så kan man göra det enkelt via att man tipsar polisen via deras hemsida. Man hittar den tipsfunktionen längst upp i högra hörnet eller man kan också kontakta 114 14 och man kan vara anonym om man lämnar de tipsen. Och jag tänkte kolla på, vi har ju fått in lite tips också även den här veckan, Marie, och då har vi tips framförallt om rattfylleri i Kristinehamn. Vad finns det att säga om det fallet? Nu under veckan så har kommit in ett tips om rattfylleri i Kristinehamn. Och då har flera personer ringt in till polisen och tipsat om en bilist som körde väldigt vingligt. Bland annat har föraren kört på en trafikdelare. Och när polisen får tag i den här föraren som är i 60-årsåldern, då blåser han positivt för grovt rattfylleri. Vi kan också se att vi hade en rattfyllerist som stoppades i Västernorrland med spikmatta. Vad finns det att säga om den incidenten, Marie? Det var ju så att polisen hade satt upp en trafikkontroll i centrala Övik under fredagskvällen. Och då var det en personbil som vägrade stanna när polisen vinkade in den. Och då följde ju polisen efter den här bilen. Men den fortsatte ju att vägra stanna. Då fick man kasta ut en spikmatta för att få stopp på föraren. Och han är nu misstänkt för en rad brott. Ja. Han har lite grann efterverkningar att vänta i de här fallen. Vi hade ytterligare ett tips som kom in efter en vinglig färd på E6-an nere i Malmötrakterna. Ja, precis. Det var det flera som ringde in om en berusad förare som körde vingligt på E6-an. Och en av de här inlingarna kunde till slut faktiskt kontrollera den här mannen innan polisen kom dit. Och hastigheten hade också pendlat väldigt mycket upp och ner i olika delar. Så typiskt sånt beteende som är på någon som är ute och kör på fyllan. Men han kunde också gripas i det fallet och har nu också efterverkningar att vänta i de här fallen. Bra Marie, då tycker jag det räcker för den här veckan när det gäller lite grann av de vägbrott som vi har att bevaka här ifrån Vägens brott. Tack så mycket för din medverkan den här veckan, Marie. Tack Thomas. Och då går vi vidare till lite mer efterlysning av fordon här i Vägens brott. Ja, då börjar vi i Falun där en grå metallic Toyota CHR årsmodell 2020 blev stulen natten mellan den 14 och 15 mars på en parkering vid Blystigen i Falun.
Registreringsnummer är YMW921. En vit Toyota RAV4 hybrid AVD årsmodell 2022 blev stulen natten mellan den 13 och 14 mars på en parkering vid en villa i Vallentuna i Stockholm. Registreringsnummer är WMG99J. Sen natten mellan den 10 och 11 mars stals en röd metallic RAM 1500 Crew Cab Limited Chrome årsmodell 2023 på en fastighet i Berghalla, Bankeryd, norr om Jönköping. Registreringsnummer är LKC65B. Har du sett någon av dessa fordon? Var vänlig ring Larmtjänst tipsnummer 020 325 325 eller polisens tipsnummer 114 14. Ja, då tänkte vi skulle uppmärksamma en helt annan sak här i vägens brott. Just den här delen på året så har de stora biljättarna flyttat sitt mecka till Arjeplog och kranskommunerna. Det är helt enkelt så att den ordinarie befolkningen i stort sett fördubblats den här delen på året. Och det är testförare framförallt som ockuperar de norrländska delarna. Och i kölvattnet av detta så är alltså de internationella bilföretagen i stort sett kungar i baren uppe i Arjeplog. Och det här ser man inte minst i trafiken, och vi har med oss Andreas Lestander, polis uppe i Arjeplog. Välkommen till Vägens brott, Andreas. Tack så mycket. Du, vad finns att säga om det här? Vi förstår att ni tar allt fler förare utav de här testförarna som då helt enkelt kör under påverkan i Sverige uppe i dina trakter. Ja, tyvärr stämmer det. Och tittar vi på antalet personer som vi har misstänkt för rattfylleri det här året, så har en stor majoritet varit utländska förare. Mm. Och det här är, vilken tid på dygnet är de här kontrollerna sker som ni tar flest? Jag skulle säga att vi tar flest på kvällstid. Sen har vi ju kontroller över hela dygnet. Mm. Hur allvarligt ser ni på den här situationen? Mycket. Alltså vi strävar ju efter nollvisionen, det vill säga att ingen ska dödas eller allvarligt skadas i trafiken. Och ja, är man påverkad bakom ratten, man utsätter ju både sig själv och andra trafikanter och människor in till vägarna för sådana oerhört stora och onödiga risker. Så det är klart vi ser allvarligt på det. Ett bra utfall är ju om vi har noll. Är det här någon form av kulturkrock som blir när man kommer internationellt sett, kanske har en högre promillelagstiftning, en annan hållning till alkohol och bilkörning, och så kommer man till Sverige där vi har en förhållandevis låg gräns, eller vad tror du det beror på? Ja, jag upplever det, och i förhör med de här misstänkta förarna så uppger de väldigt ofta att de inte hade koll på vart gränsen låg eller hur påverkade de de facto var. Så jag upplever att det är det. Precis. Hur gör ni lite grann för att förebygga detta? För jag tänker, en variant är ju givetvis att ni gör kontroller, men jobbar ni på något bredare sätt? Ja, vi har försökt att nå ut med information inför särskilt den här testsäsongen, och det gjorde vi på ett uppstartsmöte med ett näringslivsbolag. Och på det här mötet så närvarade representanter från de här biltestföretagen, tillverkarna, kommunen, sjukvården, räddningstjänst, ja. Högt och lågt kan man säga. Och på det här mötet så redogjorde vi för den statistik vi hade förra testsäsongen. Och även där såg vi samma sak, att det framförallt var de utländska förarna som stack ut. De är överrepresenterade när det kommer till rattfyllerier. Så vi har bett de här företagen att informera sina anställda om vad som gäller. Visst är det som så att det är lokala företag som är de som erbjuder mark och annat där uppe för att göra de här testerna, eller hur funkar det i praktiken? I praktiken är det så att vi har de här testanläggningarna, många av dem är ju lokala företag. Mm. Och att de här biljättarna som du kallar det, de hyr in sig där. Mm. Har ni en bra dialog med de aktörerna som jobbar lokalt hos er? Jag upplever det, och vi får även till oss från de här olika testanläggningarna att man faktiskt har försökt att ta ansvar för det här genom att på arbetsplatsen sätta upp skyltar och papper om att don't drink and drive, vart vi har gränsen för alkohol och så vidare. Och därtill så, jag kan inte belasta själva arbetsplatserna. Jag förutsätter att de gör sitt bästa, att man har en policy för det här. De har egna testförarutbildningar där vi vet att de här
frågorna tas upp. Precis. Vad har du för medskick som du vill säga till de här förarna nu inför kommande säsong? Ja, framförallt att om du ska inta alkohol, ja, men avstå att sätta dig bakom ratten. Det är ganska enkelt. Det är samma tips som jag ger till vem som helst. Och sprid ordet. De här förarna som vi har misstänkt och medtagit både för provtagning och förhör. Jag pratar ofta med dem och ber dem att berätta det för sina kollegor. Att påminna dem nu. Precis. Jättebra jobbat i alla fall, vill vi säga härifrån Vägens brott, och jag ska lycka till med fortsatt verksamhet. Tack så mycket Andreas Lestander för din medverkan här i Vägens brott. Ja, men tack så jättemycket. Måndagen den 11 mars före lunch stals en Audi A6 Avant 2,0 TDI Quattro årsmodell 2017 på ett bilföretag i Ängelholm. En man och en kvinna provkörde bilen men återvände ej. Registreringsnummer är OYK252. Sen i Skövde stals en husbil, Peugeot Knaus Van Tourer 540, årsmodell 2019, natten mellan den 1 och 2 mars på en inhägnad uppställningsplats för fritidsfordon vid gamla Törebodavägen i Skövde. Vid stölden har staketet klippts upp och bilen har kunnat köras ut. Registreringsnummer är MUB52P. Lördagen den 9 mars stals en grå metallic Porsche Macan S Diesel årsmodell 2017 i garaget under Älvsjömässan. Bilägaren blir under besöket på mässan bestulen på sin bilnyckel som han hade i jackfickan. Registreringsnummer är OEP071. Har du sett någon av dessa fordon? Var vänlig ring larmtjänst tipsnummer 020 325 325 eller polisens tipsnummer 114 14. Tack för de efterlysningarna Tommy, och passa på nu att ringa 020 325 325 som är larmtjänstnummer om ni har några som helst upplysningar om de här brotten. För en tid sedan så granskade vi här i Vägens brott en ung kille som var ute och åkte under påverkan av lustgas. Han framförde sitt fordon den 30 augusti på E20 i höjd med Eskilstuna. Och där gick det väldigt vingligt och det gasades upp mellan 100 och 60 kilometer. Och när han kom fram till en rondell så höll han på att kollidera med en helt stillastående kö. Men han tog dikeskanten och lite längre fram så gick han rakt in i ett vajerräcke och där tog färden slut. En polisman som var ledig följde efter killen, och när han kommer fram till fordonet så upptäcker han en som sitter med en stor lustgastub fastklämd i mellan benen och har en stor uppblåsbar svart ballong i munnen, och killen är helt väck. Han har alltså berusat sig på lustgas och var ute och körde bil. Nu har domen på killen kommit och vi har med oss Sven-Erik Ahlhem, tidigare överåklagare. Välkommen till Vägens brott, Sven-Erik. Tack så mycket. Du, den här killen, den här 20-åringen här nu som dömdes då för rattfylleri efter att ha förtärt lustgas. Vad finns det att säga om den här domen? Det är lite unikt i sig, va? För han var ju inte påverkad av alkohol eller narkotika, men ändå döms han för rattfylleri. Vi har ju en felaktig syn på den här typen av brott allmänt sett juridiskt, eftersom det ju oftast är en ren sinkadus om det inträffar en allvarlig olycka som då hade föranlett ett mycket högre straff än det nu utdömda. Den lilla olycka som inträffade, förhållandevis lilla olycka som inträffade, är ju inte av den kaliber att det här blir ett mycket allvarligt brott. Och när det då enbart är den rena sinkadusen som avgör om det ska föranleda ett högt straff eller inte, så tycker jag att straffvärdet ligger i att man har försatt sig i en situation där man så uppenbart likgiltig för andra människors liv och lem kör bil som han har gjort här. Och det borde då vara lika straffvärt oavsett om det händer någonting eller inte allvarligt. För de vittnen som fanns till olyckan säger ju att den här killen var fullständigt väck. Alltså han hade ju till och med somnat med en stor ballong i munnen när han körde in i vajerräcket, och efteråt så var han knappt kontaktbar. Ja, och detta är ju en mycket allvarlig sak, därför att lustgasen har ju kommit till användning bland ungdomar. Jag träffade en räddningsledare nyligen som berättade för mig hur ofta han hittar lustgastuber och ballonger
i skogsområden till exempel, där ungdomar har varit och festat. Och jag fäste mig vid att lustgasförsäljningen går ju till så radikalt äckligt att man tillhandahåller utkörning, hemkörning på nätterna och kvällarna till barn och ungdomar. Så det är ett väldigt kusligt fenomen som borde på något sätt åtgärdas, tycker jag. Alltså lustgasen har sin plats i samband med förlossning och annat. Men den har definitivt inte sin plats i samband med bilkörning, tycker jag. Nej, precis. Och jag tänker på det att mannen dömdes ju till 2 månaders fängelse för rattfylleri och grov vårdslöshetstrafik. Vad anser du om den påföljden är relevant? Nej, alltså den påföljden, det går nog inte att säga någonting juridiskt om det. Men jag tycker inte om den typen av straff. Utan jag tycker personligen tycker jag att det här har ett mycket, mycket högre straffvärde. När man är fullständigt likgiltig för andra människors liv och dem, då ska man dömas till ett mycket långt fängelsestraff, alldeles oavsett om det inträffar en svår olycka eller inte, med kanske dödsfall. Därför att det är en ren sinkadus om vederbörande orsakar den hemska olyckan eller inte. Det råder inte den personen längre över som har försatt sig i en sån här situation. Ja, vi får se lite grann vad som händer framöver. Vi kommer följa det här ifrån Vägens brott. Tack så mycket Sven-Erik Ahlhem, tidigare överåklagare, för de visa orden kring den här frågan om lustgas. Tack själv. Då börjar vi närma oss slutet på dagens program här utav Trafikdags. Följ oss i lokal-tv runt om i Sverige och i våra sociala kanaler. I nästa vecka så är Kristoffer tillbaka med ytterligare en test av en ny elbil. I Vägens brott så följer vi upp ytterligare fler stulna fordon, och vi kommer också att titta närmare på de händelser som har skett under senaste veckan. Har ni några tips om de fordon som vi efterlyst här idag, så passa på att ringa Larmtjänst telefonnummer 020 325 325 eller till polisen 114 14. Ni kan också med fördel gå in på polisens hemsida och under tipsa som ni hittar längst upp i högra hörnet, så kan ni lämna tips om de här stölderna eller om andra delar som har med trafikbrott och annat att göra. Vi avslutar dagens program med lite skön musik. Hej och tack, och ta det försiktigt i trafiken. Sweeping in with your great big smile, you're filling out the room with your head held high. You're the kind of man that I want. Got a heart of gold, I care for everyone. I never seen so crystal clear. You're everything I need. Not ready to let it go to waste. Never hit so hard, and you make me feel like sweet one left, but everybody smile. I wish I could hold you even just for a while. For you I could wait for a very long time. Hope I pass by and say hi, hi. I never seen so crystal clear. You're everything I need. Not ready to let it go to waste. Never hit so hard, and you make me feel like might be the one to be the puzzle piece. I get retarded around you, but it feels so fine. You're a colorful person and it feels so alive. You could pick me up, we could go for a ride. Never seen so crystal clear. You're everything I need. Not ready to let it go to waste. Never hit so hard, and you make me feel like you by my side, I will be so proud. We could go adventure, or just pour some wine. We could travel the world and do the seas alive. And my memories to look back at then. I never seen so crystal clear. You're everything I need. Not ready to let it go to waste. Never hit so hard, and you